Det första tipset, det är fotplaceringar. Och det är väldigt viktigt för man står ofta på väldigt små steg, som till exempel det här. Och det handlar också om att man måste lita på fötterna och man vill avlasta så mycket som möjligt från armarna och överkroppen. Så därför är det jätteviktigt med hur man placerar fötterna. Så det man kan tänka då är att man alltid tittar väldigt noggrant när man sätter på foten och att man är precis. Nästa tips, det är att försöka ha så raka armar som möjligt. För det är mycket jobbigare att hänga så här än att ha armarna raka. Det är också viktigt att man tänker på att försöka ha så höften så nära väggen som möjligt. Och det är för att kroppens tyngdpunkt, den sitter i höften. Så det styr väldigt mycket själva rörelsen. För att illustrera skillnaden, står man så här med höften väldigt långt ifrån väggen, då tas nästan all min kroppstyngd på armen. Medan som jag kommer närmare väggen så kan jag avlasta jättemycket från armarna. Och det är så man vill klättra. Så alla de här grejerna hänger ihop, för är man noga med fötterna så kommer man lita mer på dem och då kan man få ner tyngdpunkten ännu mer och på så sätt avlasta armarna och ha höften närmare väggen.